Johan Arbe på fastback.se står här med Ola Stenegärd. Gotlänningen som har slagit världen med häpnad. Och varit med och skapat några av faktiskt BMW-historiens kanske enligt mig absolut tveklöst läckraste maskiner. Och Ola, vad är hemligheten? Vad är det för team egentligen? Vad är det för människor som jobbar ihop med dig? Och du kanske kan lite kort berätta, vad är din bakgrund för de som inte vet? Ja, jag är alltså, ska man säga, chefsdesigner på självaste motorcyklarna. Vi har i motorcykelgruppen har vi fyra olika grupper. Men jag tar hand om själva motorcyklarna. Och min chef är då Edgar Heinrich. Ja. Så att det är han jag jobbar åt. Och jag har jobbat med motorcyklar så länge jag kommer ihåg. Men på BMW har jag varit i 10 år nu. Och jag har varit manager för den här motorcykelgruppen i de sista 4 åren. Så att, och den här hojen är ju en hoj som vi har hållit på med ganska länge. Och den ligger väldigt nära om hjärtat. För att jag står ju med ett ben ganska hårt cementerat i hela customsvängen. Så den här hojen har verkligen, det är någonting vi har kämpat med ganska länge. Så vi är jätteglada för att egentligen kunna få rulla ut den här hojen. Och det är kul när du lovordar den, för det är såklart, det värmer verkligen. Och få höra att folk gillar den nu när vi egentligen fått rulla ut den. Ja, för jag vet ju att du var ju väldigt inblandad i S1000RR när den kom med designen och så här. Och personligen så har jag faktiskt helt ärligt inte varit så här jättegott igång på klassiska hojar förut. Men det här är en hoj som jag verkligen går igång på. Det är en underbar blandning mellan så att säga nytt och gammalt kan man väl kalla. Allt är ju nytt men ändå. Ja, men vad har ni hittat liksom? Jag menar, ni börjar ju med motorn förstås, eller? Jo, i det här fallet så kommer ju motorn från GSN. Det är ju ingen hemlighet. Men det är ju en riktigt bra motor. Och vi vill inte ge upp den här motorn bara för att vi kommer med en ny vattenkyl. Utan den här motorn, i en sån här hoj måste det vara en luftkyld motor. Det var väldigt viktigt för oss. Ja. Och den här hojen, vi bestämde att vi skulle lansera den nu till 90-årsjubileet. För att den summerar upp ganska bra det här 90 år av BMW-motorer kan man väl säga. Och vi har ju, det är ju ingen kopia av någon gammal hoj, men det är mer att vi har låtit oss inspireras ganska hårt av historien, de hojar som vi har gjort. Och fortfarande så är det en väldigt dynamisk hoj, den går bra att köra, den har ju 110 hästar och nästan 120 Nm i vrid. Upp och ner, gaffel fram och radialbromsar och så vidare. Så den funkar ju fortfarande, den står ju för allt det här som vi på BMW försöker bygga våra motorcyklar på. Men samtidigt så skulle det här vara en hoj som verkligen, vad ska man säga, designen och känslan skulle verkligen stå i förgrunden. Funktionen finns ändå där, men den finns där på andra plan. Det här är inte funktion som på en GS med väskar och vindrutor och aerodynamik, utan här handlar det mer om en funktion som är vettig för en custombyggare. Till exempel att ramen är tredelad. Man kan bygga om ramen i 3 olika steg. Vi har olika avgassystem. El-systemet är verkligen byggt på en slags plug-and-play-princip så att man kan byta lampor väldigt enkelt. Och så vidare och så vidare. Ja. Så det är en annan slags funktion. Ja. Men fortfarande, ja, BMW-typiskt på något sätt. Men lite enkelt så här beskrivet, hur ser arbetet ut från grunden? Jag menar, ni utgick som sagt från motorn, men jag tänker på hur mycket framåt och bakåt arbeten blir det? Blir det mycket så här att ni gör en skiss kanske och sen så diskuterar ni kring den och så är det tillbaks till ritbordet igen och gör om massa saker och så går det lite framåt och så får ni backa för att det inte funkar rent tekniskt och lite så där. Eller hur så, är det raka spåret? Nej, generellt alla projekt så skissas det väldigt mycket såklart. Man sitter tillsammans med projektteam. I ett sånt här projektteam så finns det medlemmar från alla olika fraktioner på BMW. Yeah. Alltså det sitter en chassikille med, det sitter en kille från motoravdelningen, det finns en tjej från karosseri och såklart också en del från design. Och tillsammans så spånar man fram och jobbar fram den här hojen. Så det jobbas väldigt mycket i team. Och det är också det som är väldigt roligt att jobba. Jag har det väldigt roligt att jobba på BMW. För alla är så väldigt entusiastiska. Alla kör motorcykel och alla jobbar hemma med motorcyklar. Och när man jobbar fram en sån här hoj så man gör det i projektteamet. Och designers jobb är egentligen att, ska man säga, visualisera
arbetet i projektteamet. Så att parallellt när man diskuterar vilken ram det ska vara, vilken gaffel det ska vara och vilken typ av tank, så gör vi skissar baserat på de här diskussionerna. Och i olika steg så presenterar man dem också för styrelsen, och de säger ja eller nej, om de håller med eller inte. Ja. Om de inte håller med får man försöka övertyga dem då. Ja. Och det är ungefär så det går till. Så att det är många skissfaser, många modellfaser. Man bygger modellen, alltså vi på design bygger modellen i lera. Ja. Det görs tre sådana lermodeller, ganska standard, tre lermodeller. Ja. Emellan varje lermodell så görs det testloopar då. Man bygger en prototyp och den testas, och resultatet av testarna kommer då tillbaka och går in i nästa lermodell. Ja. Och varje lermodell så ackompanjeras av skissar såklart. Ja. Och det här nu då, det här färdiga underbara resultatet här. Jag vet inte hur ärlig du kan vara här nu, men hur nära så att säga, är den här som du hade vågat drömma om kanske när du började och jobba med ditt team med den här modellen? Hur nära liksom är det från hur det såg ut i ditt huvud kanske i början och så? Det häftiga med den här modellen är egentligen att jag tror inte vi har gjort några kompromisser. Jag står och tittar lite nu för att se om... Men jag tror faktiskt inte vi har kompromissat någonting. Och ett bevis på det är ju... Vi visar 2008 koncepttojen till den här. Och där hade vi en annan typ av avgassystem på en av varianterna. Men förutom det så är egentligen hela hojen. Vi har inte ändrat många millimeter. Det vi har ändrat nästan mer till det bättre. Att vi har lyckats... Vi har till exempel fått till lampor och hastighetsmätare mycket bättre än vad vi hade på den koncepttojen. Ja. Vi hade ingen riktigt bra lösning där. Okay. Som det kan vara ibland på en koncepttoj, för den görs väldigt snabbt. Ja. Under hård tidspress. Vi lyckades realisera hela det här konceptet med en tredjedel i bakramen. Det var någonting på koncepttojen som egentligen inte var löst heller. Okay. Och så vidare och så vidare. Hela teamet är egentligen jättenöjda. Ja. Till och med flylinen har vi lyckats behålla, den låg i sitthöjden, och aluminiumtanken, ja, med de borstade sidorna. Så att, jag måste säga att vi är ganska glada. Ja. Jag såg onekligen, vi är nog många med mig som har sett den här underbara filmen som ni har lyckats få till. Jag tycker den är helt fantastisk, för man får verkligen fram er känsla i hur underbart ni hade där. När ni nu körde omkring, var det nu var någonstans. Ja, precis. Filmen spelades in i Spanien. Ja. Ja, den summerade också lite hur det här projektteamet har jobbat, för att det är ju lätt att tro att ett projektteam bakom en sån här hoj är ett gäng vita, labbrockade ingenjörer, men hela gänget är egentligen, vi är ju vanliga hojåkare, så att i filmen så var ju projektledaren var med där, Roland Stocker, och även karosseriingenjören Klaus Tillinger var ju med i filmen. Och både lever ju hårt i den här scenen i Café Resvängen och Custom Hoys-svängen. Ja. Men det är ju sådana, för en sån här hoj är det ju sådana människor man behöver i teamet för att kunna ro i landet. På nästa tusen RR ser det helt annorlunda ut. Där behöver man resfararna och de som åker resbanor mycket. Mm. För en GS behöver man killarna som åker jorden runt och kör mycket enduro. Ja. Och på BMW försöker vi alltid plocka ihop teamen så att det passar hojen. Mm. Så att man får de här expertteamen, kan man kalla det, för varje hoj. Ja, jag förstår ju att du är väldigt nöjd med det här helt enkelt. Men vad tror du nu? Har du fått någon respons för just custom byggare helt enkelt, som du kanske känner personligen och så? Hur har de reagerat på den här? Hittills har det varit positivt. Jag var såklart, alla kompisar man har, de är ju ganska kompromisslösa och säger exakt vad de tycker. Så att jag var väldigt spänd för att höra kompisarnas reaktion. Hittills har det varit väldigt positivt. Precis de grejerna som vi har jobbat hårt på, till exempel den här, att man kan plocka ner bakramen väldigt enkelt. Ramen är gjord i stål, lätt att svetsa. Elsystemet är en grej som många har varit lite rädda för på BMW, för att vi har ju det här Kernbus-systemet som är ganska, egentligen ganska komplicerat när man ska in och mäcka i det. Men här har vi gjort så att vi har delat upp systemet så det är väldigt enkelt att plugga bort lampor, mätare, blinkers och koppla in nya utan att man behöver göra några större diagnoser och gå in i datorn och programmera om. Man behöver inte klippa några kablar, utan jag försökte hålla det väldigt enkelt. Och
Och där har vi också fått väldigt positiv resonans då. Ja. Speciellt de här killarna vi bjöd in i filmen som är några, ett gäng custombyggare som håller på mycket med BMW. För även i filmen det vi gjorde, det var ju, vi plockade ju ner hojen på sättet så att säga, så att de fick se hur den såg ut under. Det var ju första gången de här killarna fick se den. Och likadant där, det var ju några punkter som oroade dem mycket, men när de fick se hur lätt den var uppbyggd så, ja, de verkade väldigt nöjda och glada. Så det ska bli kul att se när de också får händerna på hojen. När de nu ska se vad de kommer upp med för roliga idéer på kusten. Ja. Men om vi skulle avsluta med en grej som kanske är lite intressant, jag vet inte, kanske är jättesvårt för dig. Om du skulle med ett enda ord beskriva den här hojen, det första som du kommer att tänka på, du kanske redan har tänkt på det förut, men vad är ordet? Det första jag tänker på nu är soul fuel, det är bara för att det var det vi kallade det i filmen. Ja. Och det var det här vi snackade om, att soul fuel är ett bra namn också för hela projektet, för det här är verkligen föda för själen. Och det är det den här hojen handlar om. Yeah. Det är verkligen en feel-good hoj. Yeah. Så att jag tror Soulfuel får nog summera upp det här ganska bra. Ja, men härligt. Tack så mycket, Ola. Tack. Trevligt. Tack så mycket.